Den 8-åriga flickan står vid ena sidan av bilen. En jeep som hon så många gånger förut blivit våldtagen i. Vid andra sidan av bilen står hennes 9-åriga bror Dylan och hennes våldtäktsman Joseph. Från ingenstans hör flickan ett skott. Det har visat sig att Joseph har letat efter öl i en plastlåda när ett skott avfyrades. Dylan ber för sitt liv, men det ska visa sig att det inte hjälper. Jag är äntligen tillbaka med en ny video. Och det är inte vilken video som helst. Som ni har sett i titeln och har hört från början av videon, så är det en true crime video. Jag vet inte hur många true crime videos jag kommer göra och hur ofta de kommer komma ut. Det tar väldigt lång tid att fixa dessa videos. När jag spelar in en vanlig video så behöver jag bara filma och sen redigera. Men med dessa så behöver jag också lägga ner väldigt mycket tid för research. Så vi får se hur många det blir och när de kommer upp. Men detta är i alla fall en början på det. Och jag är otroligt exalterad över att det äntligen kommer upp en true crime video. Jag vill bara varna innan jag börjar med videon att i denna videon så innehåller det barnmisshandel och barnvåldtäkt, barnmord. Och bara så att du vet det, om du känner att du inte klarar av att lyssna på det, så förstår jag dig helt och hållet. Och det kanske är bäst om du inte lyssnar på just denna videon då. Men med det sagt så tycker jag att vi hoppar in i detta fallet. Fallet jag nu ska prata om utspelar sig framförallt i Brenda Grunes och Mark McKenzies bostad i, nu kan jag inte uttala den staden så jag kommer skriva det här. Och denna staden ligger i Idaho, USA. Familjen som detta fallet handlar om, familjen Grune, består ursprungligen av Brenda Grune, Steve Grune, Slade 13 år, Dylan 9 år och Shasta 8 år. Det handlar om en familj som heter Grune, tror jag att det uttalas, jag är inte helt säker. Jag kommer också att sätta deras efternamn här. Men barnens föräldrar är skilda, så att när detta fallet skedde så bodde deras mamma Brenda med deras nya styvpappa Mark McKenzie. Men barnen har också en pappa såklart som de har kontakt med, och jag kunde inte riktigt hitta om de bor hos deras pappa ibland eller om de bara bor hos deras mamma Brenda och deras styvpappa Mark. Men de har i alla fall kontakt med deras pappa, och deras pappa heter Steve Grunes. Den 15 maj 2005 bjöd familjen Grunes hem familj och vänner på en barbecuefest. De åt god mat, pratade, umgicks, spelade spel och hade en fantastisk kväll. De var dock helt omedvetna om att en 42-årig man spionerade på dem under denna festen. Och detta var inte en första gång grej. Denna mannen hade spionerat på denna familjen under en lång period. Och framförallt spionerat på deras 8-åriga dotter. Under natten efter denna festen så hade Shasta en känsla av att det var någon i hennes garderob. Och hon berättade det till en av sina bröder. Tyvärr vet jag inte om det var Slade eller Dylan. Men jag gissar att det är Slade då han var 12 år och äldst. Men det kan också ha varit Dylan. Men hon sa i alla fall till en av bröderna att hon tror att det var någon i hennes garderob. Men bron tröstade henne och sa att det inte är någon där. Detta fick också Chester att bli lugn. Börja inse att det inte är någon i garderoben. Och la sig för att sova. Under samma natt som Shasta har haft känsla av att det är någon i hennes garderob, så väcks hon av Brenda, hennes mamma, av att hon gråter och att hon säger till henne och hennes bror Dylan att det är någon i huset. De tre går tillsammans ner till vardagsrummet där Shasta kan se Joseph i helsvarta kläder, svarta läderhandskar och har på sig mörkseende glasögon. Och i hans hand så håller han en
pistol. På vardagsrumsgolvet kan hon även se hennes äldsta bror Slade och hennes styvpappa Mark ligga med ansiktet ner mot golvet och ihopknutna med deras händer ihopknutna och deras fötter ihopknutna. Deras munnar var även ihoptejpade med silvertejp. Sedan gör han även samma sak mot deras mamma Brenda. Men han gör det inte mot Dylan och Shasta. Utan Dylan och Shasta leder han ut till trädgården och ber dem, eller vad säger man, alltså säger till dem att de ska stanna där och inte röra sig ur fläcken. Medans då Shasta och hennes ett år äldre bror Dylan står och gråter utanför deras hus, hör de dunkande ljud. Och hennes äldsta bror Slade försöker faktiskt ta sig ut. Hon kan se Slade komma ut med otroliga skador. Men sedan så plockar Joseph upp honom igen och tar honom in till huset. Och som ni nog kan misstänka, så medans Shasta och Dylan väntar i trädgården så mördas deras styvpappa, mamma och äldsta bror. Sedan när han är färdig med morden så tar han Dylan och Shasta in i en röd jeep. En jeep som han självklart har stulit. Han kör dem långt långt ut till en övergiven campingplats som heter Lolo National Forest, som ligger nära St. Regis, Montana. Och under 6 veckor så hölls dessa 2 barnen kidnappade i just detta området. Under tiden de är kidnappade i detta området så får de vara med om det värsta av det värsta. Han våldtar både Dylan och Shasta flera gånger. Och när de ska gå på toa så får de inte gå själva, utan då måste Joseph följa med. Han följer med dem varenda gång de ska gå på toa. Och han utnyttjar dem sexuellt flera gånger. Men tyvärr är inte detta det enda han gör. Han slår även dem flera gånger och hotar dem. Nu vet de ju inte att deras föräldrar är döda. Men samtidigt som att de fått höra det hemifrån så får de vara med om detta efter. Det var sån otrolig hemsk period som de hade. Så de levde i 6 till 7 veckor. En dag så håller Joseph fram en hammare framför dem. Och säger att det var med denna hammaren som han mördade deras mamma, styvpappa och bror. Så numera så vet de att de är döda. Detta är något som får Shasta att börja gråta, självklart. Hon har precis fått reda på att hennes ena bror, hennes styvpappa och mamma har blivit mördade. Hon börjar även inse hur otroligt farlig denna mannen är. Hon förstod självklart innan hur farlig han var, men hon visste inte att denna mannen var kapabel till mord. Han, både Dylan och Shasta vid ett träd och avfyrar ett skott mot detta trädet. Detta skott skapar självklart ett jättestort hål i trädet. Han säger sedan till dem att om de inte lyder vad han säger så kommer han göra samma sak mot dem en vacker dag. Och detta är ju som sagt efter att han har berättat att han har mördat deras styvpappa, mamma och bror. Så de vet mycket väl att vad han säger är sanning. Så de måste lyda vad han säger. Även om att Shasta var den yngsta av dem. Hon var bara 1 år yngre, men fortfarande så var hon yngre än hennes bror. Så började hon, alltså jag vet inte, alltså hon är 8 år, men på något underbart sätt så börjar hon inse vad det är hon ska göra för att få henne och hennes bror att överleva detta. Hon bara får någon verklighetskänsla att jag måste göra någonting för att vi ska överleva. Och Joseph, deras kidnappare, om ni inte har förstått det, blir bara mer och mer aggressiv mot Dylan.
Och då börjar Shasta inse att han måste prata med, att hon måste prata med Joseph som om de var kompisar. Nu när Shasta har börjat inse att hon måste prata med Joseph som om de var kompisar, så börjar hon fråga lite så här kompisfrågor. Hon börjar fråga om hans familj, om hon och Dylan kommer få träffa deras fru en dag och bara annat så här. Lite kompisfrågor. Och detta gör faktiskt att Joseph blir lugnare och slutar för stunden att vara lika aggressiv mot Dylan. Till slut kommer den dagen som hon och hennes bror så länge har fruktat. Shasta står vid ena sidan av bilen när hon hör ett skott. Detta skottet som avfyrades visar sig ha träffat Dylan i magen. Hon springer självklart runt bilen till hennes bror. Och när hon kommer dit så berättar Joseph att han råkade avfyra skottet. Att han letade efter öl i samma plastlåda som ölen låg i. Och så bara råkade det avfyras ett skott. Just nu har då Dylan ett skott i magen och han ber för sitt liv. Men Joseph tar upp pistolen och riktar den mot Dylans panna och avfyrar. Men inget skott avfyras. Det vill säga att pistolen bara hade ett skott laddat. Men han laddar den igen, riktar den återigen mot Dylans panna. Denna gången avfyras ett skott och Dylan dör direkt. Joseph berättar för Shasta att han endast avfyrar ett tillskott så att Dylan inte skulle behöva lida. Dagarna efter hennes brors död så mår Shasta självklart jättedåligt. Hon har precis fått reda på att hennes mamma, styvpappa och ena bror har blivit mördade i deras hus. Och nu har hennes andra bror som hon var kidnappad med också död. Hon mår jättedåligt och vill inte prata med Joseph på flera dagar. Hon kan liksom inte göra det här som hon gjorde innan, prata som en kompis. Hon bara ignorerar honom helt och hållet. Men det betyder ju inte att Joseph gör samma sak. Han håller på som han alltid gjort. Följer med henne när hon ska gå på toa. Våldtar henne. Slår henne. Hotar henne. Han hotar henne med att säga nästa gång är det din tur. Så att en dag så frågar Joseph Shasta hur hon vill dö. Han berättar för henne att du kommer att dö. Så hur vill du dö? Alternativen hon har är att antingen bli skjuten till döds eller att bli strypt till döds. Joseph berättar till Shasta att han rekommenderar skjutning, att hon skjuts till döds för att då slipper hon lida lika länge. Men Shasta vill inte dö på samma sätt som hennes bror, så hon säger till Joseph att hon helst vill dö genom strypning. Så Joseph gör precis som Shasta sa. Han snurrar ett rep runt hennes hals och drar åt jättehårt så att Shasta inte kan andas. Sen så lossar han så hon precis innan hon går ut ur medvetandet så släpper han på repet så hon kan få andas lite. Sen drar han åt igen. Åter så drar han åter åt det igen. Och släpper loss det igen. Och så gör han det flera gånger. Till slut när hon inte har egentligen någon kraft kvar. Men hon har ändå kraft kvar att säga till Joseph. Snälla sluta, gör det inte, Jet. Detta får Joseph att komma ur hans trans eller vad det var han var i. För efter att Shasta har sagt detta. Så släpper han repet, tar bort det från hennes hals och börjar gråta. Jet är ett namn som Joseph fick av hans familj. Det var ett namn som Shasta på något sätt lyckades få veta att Joseph har. Och hon får också veta att om hon använder smeknamnet Jet så blir Joseph lugn och slutar omedelbart med vad han gör. Men detta
Det blir ju självklart så att om hon missbrukar detta namnet så kommer det inte ha en effekt till slut. Och det förstår Shasta mycket väl. Så Shasta väljer väldigt sällan att använda detta smeknamnet när det är på liv och död som hon använder det smeknamnet. Till slut så kommer den dagen som Shasta så länge har bett om ska komma. Hon har självklart bett om att denna dagen ska komma tillsammans med hennes bror. Men nu är ju han tyvärr död, så den kommer i alla fall för henne. Josef inser att han inte kan döda Shasta och bestämmer sig för att lämna det övergivna campingområdet för att förhoppningsvis lämna tillbaka Shasta till någon eller lämna henne någonstans så hon kan komma hem. Denna resan de tog var självklart en jättelång resa. Han körde dem långt ut från där de kommer ifrån. Att det är en sån lång resa gör att Josefs humör kan liksom ändras. Det gör så att om han helt ändrar humör så kan han lika väl köra tillbaka dem eller skjuta henne på vägen någonstans. Alltså hans humör är väldigt beroende på om hon kommer överleva eller inte, eller om de kommer ta sig dit där han har tänkt eller inte. Alltså det humöret, det måste vara uppe. Efter några kilometer så stannar de till vid en mack för att köpa lite snacks eller någonting att äta och dricka för resten av bilresan. I denna macken så tycker kassörskan i macken att den lilla flickan som går med denna äldre mannen ser ut som Shasta. Hon tycker att det ser ut som den saknade flickan på alla posters och i nyheter och överallt. Men hon tycker ändå att det ser ut som en dotter och fader relation som de har. Så hon bestämmer sig för att inte kontakta någon. Så Josef och Shasta går ut ur butiken och går in i bilen igen utan att någon har ringt efter hjälp. När de väl har kommit till staden som hon är uppvuxen i så funderar hon på riktigt på att hoppa ut ur bilen. Men bestämmer sig sen för att inte göra det för att det kan vara alldeles för riskabelt. Josef parkerar bilen ännu en gång, denna gången utanför en Denny's. De går tillsammans in i restaurangen och sätter sig vid ett bord. Servitrisen som kommer fram till dem lämnar fram menyer som man gör och frågar vad de vill ha. Shasta säger att hon vill ha en milkshake, men Josef vill inte ha någonting, så de beställer en milkshake. Och när servitrisen sedan kommer bakom till köket eller vart hon går, så börjar hon fundera på att den flickan ser ut som Shasta. Och denna gången är denna i alla fall säker på att det är Shasta. Hon är 100% säker på att det är Shasta som sitter i hennes restaurang. Så hon ringer till hennes chef och berättar till chefen att jag är 100% säker på att Shasta, den saknade flickan, sitter i vår restaurang. Hon är där och det är en man med henne. Så chefen säger till henne att ring polisen och gör vad som helst som du kan göra som får dem att stanna i restaurangen. De får inte lämna restaurangen innan polisen kommer. Så servitrisen gör precis som chefen säger. Hon ringer till polisen, berättar att Shasta är i deras restaurang. Och medan hon väntar på polisen, att polisen ska komma, så jag vet inte vad hon gör för att dröja på det, men jag gissar väl att hon bara gör så att smoothien inte blir klar särskilt snabbt. Och som tur väl så har Josef hans tålamod uppe och inte bara det tar jättelång tid för den här smoothien, vi går. Utan hon får dem att sitta kvar, hon lämnar smoothien, nej milkshaken var det, förlåt om jag sa smoothie innan, det var en milkshake. Och de stannar kvar. Och de stannar kvar i restaurangen tills när polisen kommer. När polisen väl kommer så går polisen självklart direkt fram till denna tjejen och mannen som sitter vid detta bordet. Och polisen frågar Shasta vad hon heter. Shasta kollar direkt på Josef
med en frågande blick och han säger, det är okej, du kan säga det. Så Shasta berättar till polisen att hon heter Shasta Grunet. Och på plats så grips Joseph. Men innan han förs bort till polisbilen så frågar Joseph Shasta, du får lova att besöka mig en dag när du är äldre. Och Shastas svar till det är, jag lovar. Så Joseph är gripen, Shasta är kvar i restaurangen, hennes fara är över. Och till slut så kommer hennes pappa Steve. Steve bodde ju inte med familjen, de hade ju separerat deras mamma och pappa, så att pappan klarade sig från allt detta, så att hennes pappa lever ju, så att pappan hämtar upp henne och tar henne hem till honom. Så att det är en otrolig hemsk händelse, men som tur väl hade ett lyckligt slut, vilket det mycket väl inte kunde haft. Joseph Edward Duncan, som hans fullständiga namn är, dömdes till dödsstraff efter han gripits för 3 fall av första graden mord. Men det tar inte slut där. När han har suttit i fängelse några år, 2011 för att vara exakt, erkände han sig skyldig till mordet på en 10-årig pojke, Anthony Martinez. Och för detta mordet så fick han livsstraff utan frigivning. Det var detta fallet. Ett otroligt hemskt fall som lyckligtvis slutade lyckligt med en av personerna. Det var 4 personer som inte klarade sig, men den 5:e klarade sig i alla fall. För jag tycker det är så himla otroligt skönt, fint. Jag vet inte, jag är jätteglad att i alla fall någon klarade sig. Jag glömde säga det. Joseph Duncan dog den 28 mars 2022, så förra året, i obotlig hjärncancer. Och som jag sa i slutet så lovade Shasta att besöka Joseph, men hon gjorde aldrig det. Men det var allt för detta fallet. Jag hoppas att du tyckte att det var ett intressant fall och att du tyckte det var roligt att kolla på en true crime-video från mig. Och om du tyckte att det var roligt så får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Så ses vi i nästa video.